Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Idag ska vi reagera på podd-dokumentären Blenda, men specifikt avsnittet Barn, Idolen och Skandalerna, som handlar om Pontus Rasmusson. Och innan vi gör det ska vi bara göra en liten uppdatering sen min förra video, för nu har jag fått höra att Pontus Rasmusson har blivit av med sina andra YouTube-kanaler också. Han hade en YouTube-kanal som heter Pontus Rasmusson 2.0 som nu också har blivit borttagen av YouTube. För det är så att äger du mer än en YouTube-kanal och blir bannad från YouTube, så tar de bort alla dina kanaler som du äger. Man får alltså inte äga en YouTube-kanal efter att man har blivit bannad från YouTube. Så det är lite uppdatering sen förra gången. Men idag ska vi reagera på den dokumentär som gjorde så att allt det här hände helt enkelt. Det som lyfte upp det här problemet till ytan och fick YouTube att reagera. Och jag kommer dela upp det här i två videos med tanke på att den här dokumentären är en timme lång. Vi snackar inte så mycket mer, vi kör igång helt enkelt. Tjena guys och välkomna tillbaka till en helt ny YouTube-video här på min YouTube-kanal. Som jag ser på titeln idag så ska jag läsa era hemligheter, och jag har sett hemligheterna ni har skickat in till mig på Instagram. Februari 2020. Det är de sjukaste hemligheterna som jag någonsin har läst. YouTubern Pontus Rasmusson spelar in ett videoklipp med samma kritvita leende och höga energi som han alltid har. Det finns så sjukt galna hemligheter här ute i Sverige. Fattar ni att det är riktiga personer som har suttit och skrivit det till mig? Alltså det är inga robotar, utan det är... Ja. Det är inga robotar som har skrivit det här. Nej, det hade varit sjukt om det var robotar som skrev hemligheter till Pontus Rasmusson. Men det han vill säga med det här är att det här är ingenting som han själv har hittat på. Och han tänker väl att det här är någonting som ingen annan har hittat på heller, utan det ska vara riktiga historier där folk talar sanning helt enkelt, eller hemligheter helt enkelt. Och det var ju det här som egentligen, jag gillar att själva avsnittet börjar så här, för det var det här som gjorde så att han faktiskt blev av med sin YouTube-kanal, när han läste upp hemligheter från barn framförallt. Och som jag pratade om i förra videon, så handlar det inte om vilka som tittade på de här videorna, utan det handlar om vad han gjorde i videon. Det var att han läste upp hemligheter från barn som sexualiserade barn, och därav blev han bannad från YouTube. Vi fortsätter. Pontus Rasmusson är en av Sveriges största YouTubers. För det mesta lägger han upp sketcher där han fyller sin mammas säng med 5000 färgglada gummibollar. Oh my god! Och vad har hänt här? Tar ett bad i läsk. Jag bad i cola! Jag bad i cola! Eller häller en hink med slime över sin pappa. Vad är mer egentligen? Ja, men vadå? Det är kul att bli lite slajmar. En sorts crazy barnprogram. Något som föräldrar kan sätta sina barn framför när de själva behöver en lugn stund. Men den här gången är innehållet minst sagt annorlunda. Om du är ny på kanalen, prenumerera så du inte missar nästa video. Och så drar vi igång och läser den allra första hemligheten. Min hemlighet... Jag har en väldigt jobbig fetisch som i mitt fall innebär att jag blir attraherad av när folk i min ålder kissar på sig. Ja, finns ju människor till allt. Ja, det var den första hemligheten, jag vet inte vad jag ska säga om den. Jag har hört sjukare fetischer. Ja, det finns sjukare, om det är till någon tröst alltså. Så, ja, helt galet. Vi kör nästa hemlighet. När jag var 5-6 år och gick på dagis så stängde jag och en kille jag inte ens gillade in oss i lekstugan på dagisgården. Och han frågade... Jag sa ja. Abujin. Sedan Här är problemet. Och det här kommer jag nu också vara tvungen att blippa lite grann. Men här pratar han om en ålder som är väldigt oacceptabel. Och han säger att, han nämner till och med förskola och så vidare. Han säger att de gör någonting som man absolut inte får göra. Grejen är, det här är så pass illa att jag kan inte ens ha med den här lilla delen i min egen video. För det handlar inte om vilka som tittar på det här. Det handlar inte om vad jag säger i den här videon om det här. Det handlar om vad som sker, vad han säger nu, vad han läser upp. Och det kan inte, det får inte liksom existera på YouTube, om ni fattar vad jag menar. Så att jag måste blippa den delen han pratar om här. Så är det så att ni verkligen vill höra allting och exakt vad han säger, så kommer jag lägga en länk i beskrivningen till hela avsnittet så ni kan lyssna ostört. Men det här är så sjukt.
Hur kan inte han ha stannat upp och bara typ så, oh shit, det här kan jag inte ha med på YouTube. Har inte berättat detta för någon annan än dig och min häst. Vill helst vara anonym. Helst anonym. Okej, det berättar jag att jag kan berätta vem det är. Nej, jag ska. Men alltså, 5 år gammal och gör sån här grejer. Nej, stop it. Varför pratar en barnprogramledare om sånt här? Precis, och man hör ju även Pontus Rasmussen som säger, vad, 5 år gammal och gör sånt här? Alltså, wow. Så att det är som att han själv reagerar på ett negativt sätt. Men det är återigen inte det här handlar om. Det handlar inte om hur han reagerar eller hur han pratar om. Det handlar om att han läser upp det här överhuvudtaget. När vi skulle på rast så när ingen såg så puttade han in mig i toan och låste dörren. Och du vet vart? Jag förlorade. Yes, han är 40. Jag är jätterädd för min pappa. Min hemlighet är att jag blev när jag var 16 år. Jag heter Adam Svanell och det här är Blenda. En dokumentärpodd från Svenska Dagbladet. Jag förstår inte hur han pallar köra på efter all skit han får. Vissa grejer gör han för att han vill ha uppmärksamhet. Det blir som någon form av maskineri där liksom så här, okej, hur ska vi göra för att liksom tjäna så mycket pengar som möjligt på barn? Jag tror i ärligt talat inte att han fattar vad han gör. Ja, hallå? Ja, hej, jag har kommit till Pontus Rasmusson. Vi som jobbar inom de så kallade Jag måste bara säga det, jävligt fett upplägg faktiskt, hur de har gjort den här dokumentären. För det blir jävligt spännande bara genom att vara ljud. Även om de har tagit ljud från olika filmklipp så får man ändå en känsla av att man, och speciellt om man har hängt med i den här resan där jag pratar om Pontus Rasmusson och många andra pratar om Pontus Rasmusson på YouTube, så vet man också vilka klipp det här handlar om. Och då får man ändå en bild i huvudet när man lyssnar. Så jag tycker det är jävligt bra redigerat faktiskt. Traditionella medierna. Vi försöker ju skildra precis hela samhället. Men vi har såklart våra blinda fläckar. Sånt som vi inte alltid lyckas ge riktigt så mycket uppmärksamhet som vi kanske borde. En sån fläck är barnkultur. Om man ser till hur många timmar barn i vår närhet ägnar åt barnprogram, barnböcker och så vidare, ägnar vi journalister inte alls lika mycket utrymme åt att diskutera vad de där barnprogrammen och böckerna faktiskt innehåller. En annan fläck har länge varit influencers, youtubers och streamers. Vi har blivit bättre på det här. Framförallt de av mina kollegor som inte är 40-åriga boomers som jag. Men fortfarande kan det hända att någon tonåring i Hallstahammar visar sig vara världsberömd på TikTok, Twitch eller YouTube. Utan att någon här på redaktionen verkar riktigt ha koll på vem det är. Och just... men jag kan säga, så lite koll har jag också haft ganska länge. Alltså, jag är 32, så jag är inte 40. Men det här med TikTok-kändisar. Alltså, det är som man säger. Det finns ju de TikTokare från en liten småstad med typ så 3 miljoner följare. Och man blir så, what the fuck? Och då vet man att det här är inte majoriteten svenskar som följer den här personen. Utan det är många från andra länder. Så de är liksom superstars i sin lilla bubbla liksom. Men så gäller det också med alla oss YouTubers. Det finns ju fortfarande jättemycket människor som inte vet vem Therese Lindgren är. Eller som vet vilka Jocke och Jonna är till exempel. Och det därför kan bli så irriterad när det finns så här, vissa YouTubers som är så här 50 till 100 000 prenumeranter som tror att alla i hela världen vet vem de är. Det är så sjukt. Alltså, folk förstår inte hur stort Sverige är och hur mycket människor som inte har koll på någonting som sker typ i den här bubblan av internet, om man ska säga. Därför tycker jag att det här avsnittet av Blenda är så intressant. För här handlar det om båda de där sakerna. Om barnkultur och om influencers. Reportrarna Henning Eklund och Alice Aveshagen ska titta närmare på ett riktigt YouTube-fenomen. En 24-åring från Småland som har hundratusentals fans bland Sveriges barn och unga, men som också fått massor av kritik och faktiskt hat för hur han beter sig.
Det här är också en historia som visar hur svenska YouTube liksom fungerar som sitt eget lilla samhälle. Med sina egna kändisar, sina egna makthavare, sina egna rykten, sina egna konfliktytor. Till och med sina egna murvlar som granskar de där kändisarna och makthavarna. Är man en murvel nu? Jag vet inte riktigt vad det innebär att vara en murvel, men ja, det är ju så att det är väl, jag är väl typ någon form av granskare, reporter, vad ska jag kalla det, precis, eller journalist, lite grann som de här, fast jag gör det väldigt independent, väldigt ensam, och jag gör det väldigt, väldigt på ett eget sätt. Jag följer ingen liksom så här mall som många journalister gör. Jag har inte gått någon journalistutbildning, ingenting. Men det verkar uppskattas på YouTube i alla fall. Och det, jag menar, det får ju ändå någon form av... Det lyfts ju upp till ytan, det blir ändå uppmärksammat. På ett rätt annorlunda sätt än vad vi vanliga journalister gör. Kan man och säga. Historien, den börjar i en mässhall i Jönköping. Hey, what's up? Är det bra? Tja, hej! Tja, tja! Hej! Tack! Han gick ju runt bland publiken eller barnen och pratade med allt och alla som ville. Gjorde TikTok-danser och grejer. Det här är Annika Olenius, en trebarnsmamma från Aneby i Småland. I början av 2019 besöker hon evenemanget Hey You i Jönköping tillsammans med sin 11-åriga dotter. 1900 barn och 600 föräldrar är på plats för att få träffa sina idoler från YouTube och TikTok. Men det är en person som fångar deras intresse mer än alla andra. Mår ni bra? Ja! Är ni taggade på Hey You? Ja! Bästa! Låter det här som en kille med en vuxen publik? I don't think so. Sen finns det såklart alla YouTubers som har all form av publik. Finns alltid några barn som tittar på en. Liksom. Så skulle jag åka till Hey You så... Finns det säkert alltid barn som skulle känna igen mig. Men jag vet inte, jag tror inte jag skulle åka till Hey You för att, vad ska jag dit och göra? Alltså så här, jag tror majoriteten av de som följer mig, det kan jag också läsa i mina DMs mycket, är ju folk i min ålder, typ 30 år. Och de går ju oftast inte till sånt om de inte har med sig sina egna barn dit. Liksom. De flesta andra influenserna satt ju i bås. Där de skrev signaturer och det byttes en gång i timmen vilka som satt där. Men han gick runt och var trevlig mot allt och alla. Det är en ung, smal kille med blonderat hår. Han har en t-shirt med sitt eget namn och bild på bröstet. Pontus Rasmusson. Vilka följer min YouTube-kanal? Ja! Bästa! Annika har ingen aning om att han snart kommer att vara en av Sveriges största influencers. Oh my god. Pontus Rasmussen! Det är han själv som skriker sitt eget namn. Och sen så kommer I love you guys, thank you very much. Som att han vore Justin Bieber. Alltså, what the fuck är det för fel på den här killen? På mässan i Jönköping är det många andra som känner igen Pontus. De blev ju glada när de såg honom och han kramade sig och dansade med dem och sådär, så att de sken som solar alla som var med där. Om du skulle säga på ett ungefär hur gamla de här fansen runt Pontus, hur gamla var de? Ja, från 9, 10 upp till 12, 13 kanske. På sin höjd. Efter det här blir också Annikas dotter ett stort fan. Hon skaffade ju eget TikTok-konto i mitt namn eftersom hon inte var 13. Så jag vet ju inte hur mycket hon var inne och kollade på. Big fucking mistake av den där morsan, kan jag säga. För då kan man inte skylla på någonting heller egentligen. Och jag kan tänka mig att det är många föräldrar som gör så här. Och det är det jag menar med att det är mest barn som hänger på TikTok. Ja, fast det är 13-årsgräns på TikTok. Käften. För att det spelar ingen roll. Det finns fortfarande 8-9-åringar som hänger där ändå. Därav kan jag tycka att vissa kreatörer bör ta något form av ansvar. Speciellt om man vet om att mycket av de som följer en är barn. Och det kommer till både gåvor men också Pontus Rasmusson som kör sin jävla betalnummer. Men här kommer också ett litet ansvar till föräldrarna. Jag kan säga så här, mina barn, de kommer inte ens ha TikTok när de är 13. När de är 18 jag inte kan alltså hindra dem från någonting. Gör vad fan du vill när det gäller att skaffa liksom TikTok och whatever.
Men alltså ärligt talat, alltså, TikTok, jag kommer förklara för mina barn vilken toxic app det är så att de aldrig någonsin skaffar det. Alltså. Så vem är han, YouTubern som blir Annikas dotters nya favorit? Pontus Rasmusson är född 1998 i Ingelsta utanför Växjö. Sitt första YouTube-klipp lägger han upp som 16-åring, där han sjunger en cover av Say Something med Austin Mahone. Alltså på den tiden så ville ju han bli artist. Så han var ju väldigt seriös i allting han gjorde. Han var aldrig sen med att lämna in en uppgift. Han kom alltid i tid. Så han var ju verkligen reko på så sätt. Nästan för mycket. Han gjorde ju, alltså var det bara var den, liksom, den minsta skoluppgiften så gjorde han den till 1000%. Det här är Daniel som är kompis med Pontus under gymnasieåren. Han drack aldrig någon energidryck. Han käkar aldrig någon så här dålig mat. Jag tror jag såg han dricka Coca-Cola en gång. Och då fick han världens sockerkick. Han var så himla, nej jag ska vara så reko jag bara kan. Jag ska sitta och göra det jag ska. Alltså, verkligen ordning och reda hela tiden. Det här är också så helt sjukt. Och det säger ju en del om hans föräldrar känns som. Och det här är någonting som vi har misstänkt så jävla länge. Att undra hur hans uppväxt har varit. Ensam barn och har två föräldrar som inte verkar vara som alla andra föräldrar. Och killen dricker inte ens cola, äter ingen socker, dricker ingen energidryck. Visst, fine om man är typ så här, ja men jag sportar eller whatever. Men alltså det är så här, som man säger, hans kompis säger, han försöker vara så reko han bara kan. Som att, vem ska hata på dig för att du dricker en energidryck typ? Alltså så här, jag vet inte, det låter bara weird. Daniel och Pontus går på samma skola, Academy of Music and Business i Tingsryd i Småland. Ett gymnasium som grundades av låtskrivaren och tidigare Idol-medlemmen Andreas Karlsson. Här går man för att bli popstjärna. Åtminstone ger Pontus det. Det fanns ju ingenting då att han skulle bli en YouTuber. Absolut inte. Det enda han såg framför sig var att bli en Justin Bieber. Men det blir ingen flygande start på artistkarriären. Det är först när Pontus Rasmusson, 20 år gammal, även börjar göra en helt annan sorts video som visningarna tickar in. Efter den förra videon var det så sjukt många av er som skrev massor med idéer till mig och ville att jag skulle pranka någon i familjen med bajs. Det är vloggar, frågestunder, reaktionsvideor och framförallt så kallade challenges. Där utmanar han sina föräldrar i olika tävlingar och lekar. Idag är det dags för en ny challenge där vi ska utmana varandra för att se vem som klarar sig längst under vattnet. Idag kommer jag och mamma utmana varandra, en versus en, i vem kan göra flest pranks på 24 timmar. Idag kommer vi ta reda på vem som kan tjäna mest pengar på 24 timmar. Den av oss som går upp mest i vikt på 24 timmar vinner 20 000 kronor. Alltså de där jävla musiken och de där soundeffekterna, alltså shit. Och grejen är alltid ju direkt rip-off från Morgs. Musiken, ljudeffekterna, allting är ju taget direkt från Morgs. Och även idéerna såklart. Så han måste ju ha snubblat över Morgs och bara, det här kan jag göra exakt likadant som han. De hade till och med samma manus och allting. Helt stört alltså. Ja, det finns två ständiga sidekicks i Pontus Rasmussons videor. Pappa Patrik. Nej, jag ska inte bada Coca-Cola. Det är ju farligt. Och mamma Karina. Idag är det Pontus födelsedag. Och då ska jag överraska honom med någonting som han alltid velat ha. En flickvän. Föräldrarna och deras enda son bor tillsammans i en villa där också de flesta av filmerna utspelar sig. Konceptet är inspirerat och manusen ibland kopierade rakt av från den brittiska YouTubern Morgs. Okay guys, it's time for round one and the first item is whipped cream. Okay mina vänner, det är dags för allra första omgången och det första föremålet är grädde. Alltså förstår ni, inte bara att manuset är exakt likadant. Musiken och ljudeffekterna som kommer när han säger vissa ord är till och med exakt likadant. Whipped cream. Grädde. Alltså det är så här. Det är rakt av kopierat. Helt sinnessjukt. Och ändå fick han så jävla mycket visningar som att han var originell.
Det här är ett tecken på att du behöver absolut inte komma på egna idéer eller vara originell överhuvudtaget för att få mycket views av barn. För barn, de flesta barn förstår inte engelska, så de kan inte titta på originalet. De måste titta på den svenska versionen som är Pontus Rasmusson. Hade någon dubbat Morgs så hade barnen troligtvis tittat på honom istället. Men nu har de Pontus Rasmusson som ett, liksom, en Morgs från Wish. Ken verkar kvitta att Pontus videor inte är helt originella. De gör succé. Men Annikas dotter är inte längre en av tittarna. Nu är hon mest arg. Hon talar ju om för kompisar. Han ska inte titta på. Vändningen kommer ett år efter att dottern upptäckte Pontus Rasmusson. Annika ska betala telefonräkningen. Och då upptäcker hon något konstigt. Jag gick in på appen på telefonen och fick se att det låg en kostnad. Vad har hänt här? Jag trodde telefonbolaget hade gjort något fel eller någonting, fast med ett sånt stort belopp. Hur kände du just den stunden? Jag vet inte riktigt. Kaos i hjärnan. Så att då började vi forska var det kom ifrån och vad som hade hänt, vem som hade ringt. Och då kom det ju fram till att det var dottern. Och när jag frågade henne så hon ju direkt vad hon hade gjort. Hej, vad nice! Vad heter du? Theodor. Tjena Theodor! Varifrån Sverige ringer du? Han hade sände live på TikTok och om man ringde in så kunde man ju få vara med i liven. Annikas dotter har ringt in till Pontus Rasmussons livesändning på TikTok. Hon trodde inte det kostade något och hon kom till en telefonsvarare som vänligt talar om att tyvärr kom det samtal inte fram denna gång, men ring gärna igen, jag vill ju snacka med just dig. Precis, det var det här jag lyfte upp i en video också. För jag ringde ju själv in för att se om det faktiskt stämde det där med telefonsvararen typ. Och det var precis så här. Jag vill ju prata med just dig. Och vad tror ni ett barn gör då? Jo, de ringer ju igen såklart. För de tror ju att han vill prata med just den personen. Att de bara inte kom fram den här gången. De vet ju inte om att det kostar varje gång. Så det är bara ringa. Och ett barn kan vara ihärdig, tro mig. Tro mig, jag har 3 barn. 2 av dem ska snart fylla 5 år. Och när det gäller tålamod mellan mig och dem så kan jag säga att de har mycket mer tålamod än vad jag har när det gäller vissa saker. Alltså, de kan tjata i timmar på saker och ting för att få någonting. Så att, är det så att de vill komma fram till Pontus Rasmusson, då kan de ringa och ringa och ringa. Och i det här fallet så är det faktiskt någon som har ringt över 1000 gånger. 1046 gånger fick jag en räkning på skicka till mig från en förälder. Det kostar över 10 000 kronor. Och hon fortsätter ju försöka. Men varje samtal kostar 9,90, även om man inte kommer fram och får prata med Pontus. Annikas dotter har ringt över 1000 gånger. Och den här fakturan då, vad låg den på? 10,400 någonting. Och hur kände ni? Ja, precis. De ringde. Det är den här föräldern då som skickade den fakturan till mig. För att det var 1046 gånger och det blir ju 10,460 om det hade varit jämnt. Men du får ju ta bort 10 öre eller vad det är. 9,90 kostar det. Så du får ju ta bort lite grann. Men ja, 1400 ungefär, precis som hon säger. Den ni när ni förstod det? Chockade. Vi lever ju på existensminimum så att 10 000 är ingenting man har i fickan. Annika säger att hon själv såklart har ett ansvar för vad hennes dotter gör. Men jag kan ju inte sitta och hålla koll på hennes telefon dygnet runt varje minut. Är hon inne på sitt rum i 10 minuter så kan jag ju inte veta exakt vad hon gör. Och det är det här som många på andra sidan, vad ska man säga, de som jag kallade bad guys, håller inte med om det. De tycker att man ska ha stenkoll på sina barn hela tiden 24/7. Grejen är så här att jag kan hålla med till viss del. Ja, man bör hålla koll på sina barn. Men problemet hos mig är när det handlar om moral. För att varför föräldrarna måste hålla koll på sina barn är ju på grund av de personerna som man måste akta sig för. Hur känns det att vara den personen som föräldrar måste varna sina barn för? Hur känns det att vara den här personen som man måste hålla koll på sina barn så att de inte råkar ut för och så vidare?
För att i slutet av dagen så handlar det också om moral. Absolut, ni har inte gjort något brott i form av att kanske ta emot gåvor till exempel. Eller som Pontus Rasmussons fall, ha ett betalnummer. Vill man vara den personen på andra sidan som föräldrar måste akta sina barn för? Ekonomiskt fick vi låna ihop sista pengarna som vi fick avbetala. Varpå det drogs in på månadspeng, lördagsgodis, fredagsmys, maten, det billigaste som gick att hitta typ. Och humöret var inte det gladaste där några månader innan man hittade tillbaka till verkligheten igen. Förlåt att jag pausar, men jag måste bara säga så här. Och det är precis det här jag menar. Varje gång jag säger att till exempel att Pontus Rasmussen lurar barnfamiljer och lurar barn på pengar. För att i slutet av dagen så är det ju så här att barnet har ringt in. Föräldrarna får en räkning. Och då kan man tycka att föräldern får skylla sig själv. Som att bara för att föräldern är en vuxen person så är det bara föräldern som får ta konsekvensen. Nej. Barnen får ta konsekvens i form av indraget lördagsgodis, indragna julklappar, indragen veckopeng och så vidare. Men utöver de materiella sakerna som barnen blir av med för att de har gjort det här misstaget är också den skam som barnen måste leva med hos sina föräldrar. De skäms enormt mycket för vad de har gjort när de inte riktigt visste att de gjorde fel. Så det är inte bara föräldern man tycker synd om. Jag tycker genuint synd om de barn som inte vet om att de gör fel. Och sen få ta konsekvensen i form att i år får du mindre julklappar. För att vi måste betala den här räkningen till exempel. Vill man vara den personen på andra sidan som verkligen gjorde så att det blev så här? Det är lite där jag pratar om oftast i mina videos när jag pratar om just Pontus Rasmussen. Moralen i det hela. Och vem är egentligen offret? För det är inte alltid bara föräldern som är offret. Föräldern hittar sitt sätt att lösa problemet på. Och då kommer det bli saker som att dra in veckopeng, dra in julklappar och så vidare. Det är deras sätt att lösa det på. Så det blir ju barnet som blir offret i slutändan liksom. Hur mådde din dotter sen efteråt? Hon skämdes. Alltså sånt belopp förstår man. Hon är ju inte innebörden. Men hon förstår ju att det är mer än hennes månadspeng. Så det är mycket pengar tyckte hon. Och hon vill ju inte... Även att vi köpte lördagsgodis men det inte var lika mycket som vanligt så tyckte hon att nej men jag ska inte ha något, det är ju jag som har orsakat det. Det är bättre syskonen på mer. Så att hon låg mest inne på rummet, gjorde inte så himla mycket med kompisar eller någonting. När vi börjar jobba med den här dokumentären är vi helt inställda på att få träffa själva huvudpersonen, Pontus Rasmussen. Vi är nyfikna på hur han, en vanlig småländsk kille, kunnat bli en sån fixstjärna med hjälp av hemgjorda videor där han skojar med sina föräldrar. Och vi undrar såklart hur han förklarar det som hände Annika och hennes dotter. Men att få tag på Pontus Rasmussen visar sig svårare än vad vi väntat oss. Vi ringer till de nummer vi hittar och skriver till hans officiella mailadress. Ingen svarar. Så vi måste hitta andra vägar för att få veta mer om Pontus Rasmussen. Vad är det här för något? Det där är en guldskiva vi gjorde. Jag tänkte precis pausa och säga så. Jag tror att det är nu de pratar med mig. För att de frågade ju mig om jag kunde hjälpa dem att få tag i Pontus Rasmussen på något sätt. Om jag hade något telefonnummer eller om jag hade haft kontakt med honom tidigare. Och då sa jag att få tag i honom, lycka till. Precis som jag sa i förra videon, lycka till. Det kommer vara ett helvete att få tag i honom. Det här var ju 2018 som vi gjorde, den var diss tracks var inne på YouTube. Ja, just det. Det så, så jag var med i en av de där som blåva störst. Den har väl typ 3 miljoner visningar på YouTube nu. Nu befinner vi oss i en lägenhet i Norrköping, hemma hos Pontus, YouTubern. Fast inte den YouTubern Pontus. Det här är Pontus Björlund, eller Anjo. Mitt namn är Pontus, även känd som Anjo på YouTube. Jag har just nu 108 000 prenumeranter och jobbar med det på heltid. Det jag gör egentligen är väl främst dokumentärer. Men utöver det så kan jag göra en del granskande videos. Jag granskar personer, framförallt sociala medier, vad som händer i den världen. Och det finns en person som Anjo gjort fler granskande videor om än han gjort om någon annan. Pontus Rasmussen. Det känns som att det började lite med att han ville försöka finna så ung publik som möjligt och liksom göra lite här barnprogramsgrejen. Och så tror jag att han har insett allt eftersom att barn
gå med på vad som helst nästan. Så att trycker han kläder med sitt eget ansikte på så kommer de köpa. Säger han att de kan ringa honom så kommer de ringa honom och så vidare. Man fattar att det blir som någon form av maskineri där liksom så här, okej, hur ska vi göra för att liksom tjäna så mycket pengar som möjligt på barn? Det är väl det där som var som gjorde så att jag blev intresserad av att faktiskt gå djupare på vad det är de egentligen håller på med. En av Anjos dokumentärer handlar om Pontus Rasmussons betaltelefonnummer. Annikas dotter är nämligen inte den enda som ringt dit. Ni vet vad de säger. Barnen är vår framtid. Det är viktigt att vi lär dem vad som är rätt och vad som är fel. Det brukade vara vi föräldrar som såg till att barnen lär sig vad man får och inte får göra. Men det var på den tiden barnen lekte på gården med sina vänner och sparkade boll eller lekte tjuv och polis. Nu ser inte samhället ut så. Nu är det trender och profiler som betyder allt. Men vad händer om profilen du ser upp till inte vill ditt bästa, utan bara ser dig som ännu en inkomstkälla? Han gick ut på TikTok live och sen så sa han saker som typ att ni kan ringa det här numret så kommer ni till mig. Men han säger inte att det kommer kosta pengar att ringa. Har man då en 8-9-åring som ändå förstår hur man ringer, så är det inte konstigt om de har fått låna sina föräldrars telefon. Pontus Rasmussen har, som ni också kommer få höra, en annan version. Han hävdade att han visst sa att det kostade att ringa. Men Anjo hittar fler föräldrar som fått höga räkningar. Jag hade nog ett 40-tal fakturer från föräldrar. Och det var ju allt mellan 2000 till 10 000 kronor liksom. Vi kontaktar Konsumentverket och får veta att Pontus Rasmussen har anmälts dit 29 gånger. De har inte 29 gånger har han anmälts till Konsumentverket. Och jag, som jag sa, jag hade typ ett 40-tal fakturor. Det folk inte förstår är att jag blev ju inbjuden till en grupp med väldigt mycket föräldrar som blev påverkade. Och alla skickade ju grejer till mig för de visste att jag kommer göra en dokumentär om det här. Men många fakturer kunde ju vara typ så här 300 kronor, alltså 100 kronor. Där de tänker så här, fuck it, jag betalar den och så går jag vidare och så lär vi oss någonting av det här. Och de personerna är ju inte personer som ringer Konsumentverket för en 200-ring liksom. Så förstår de, det är 29 anmälningar till Konsumentverket. Så alltså 29 personer som fick en räkning som är så pass stor att man tycker att det här är värt att ta vidare. För det här vill inte jag betala. Då pratar vi tusentals kronor. Så att, alltså jag vet inte hur mycket pengar Pontus Rasmussen gjorde på det här betalnumret. Alltså, men shit vad mycket pengar han måste ha gjort, och jag menar, han har inte sett företag, så frågan är hur går det här ihop? Får man göra så här, tänker jag, i efterhand? Men ja, det var väldigt mycket fakturor som jag fick ta del av, och mycket av dem, många av dem lyfte jag upp, men de med lite större summa som jag lyfte upp i min första dokumentärfilm som jag gjorde. Så har ni inte sett den, så checka gärna in den. Den heter Mardrömmen från TikTok heter den. Det är det absolut första videon. Vidare med ärendena. Men de flesta av anmälningarna rör de här betalsamtalen. Efter att jag gjorde en grej på YouTube så blev han avstängd från den här tjänsten. Så han inte kunde använda sådana här telefonnummer. Problemet är att efter 6 månader så startar han igång och börjar göra samma sak igen. Då börjar han ju säga saker som att liksom, så, ah, men glöm inte att det kostar. Och han skriver i rutan, så han försöker göra liksom legit. Men man kan fortfarande tycka att det är moraliskt fel att liksom göra en sån tjänst mot barn liksom. Precis, för att det där handlade inte om, andra gången han gjorde det, för att han blev typ suspended, eller vad man ska säga, i 6 månader. Så att han visste om att okej, i 6 månader, det är som den blir av med körkortet, typ. Ja, du får ta tillbaka ditt körkort, eller du får tillbaka körkort om 6 månader liksom. Det är när man behöver då göra ett nytt körkort liksom. Men man kan ju bli av med sitt körkort vetande så att om 6 månader så får jag tillbaka det. Samma sak här, att han blev ju av med det här numret och han fick inte använda sig av ett sånt nummer. Men han visste också om att det här är 6 månader som han är suspended. Sen så vet han om att han kan göra det igen. Och då är ju frågan så här att vart är moralen när man tänker så här att ja, men om 6 månader kommer jag göra det här igen. Han hade ju redan bestämt sig. Om 6 månader från dag 1 så kommer jag göra det igen. Men då kommer jag vara tydlig. Efter en sån här grej så borde han bara lärt sig av det här och aldrig mer göra om det här. Men istället tänker han att jag ska göra det, men jag ska göra det på ett sånt sätt så att ingen kan anmäla min telefonnummer. Moralfrågan är skitsamma. Han skiter i vad folk tycker om han. Utan det viktigaste är bara att han gör det på rätt sätt. Och det är det som är så jävla sjukt. Att moralen förändras ingenting efter en sån grej. Ja.
Just nu kan ditt samtal inte kopplas fram. Var vänlig försök igen om en liten stund. Den person du söker är inte nåbar just nu. Det nummer du önskar nå är inte i bruk. Det var där också, vi fick ju de här telefonnumren från Studio Universe som egentligen var hans farsa. Även de telefonnumren gick ju ur bruk sen för att när jag ringde i min första video så ringde jag upp det här numret. Vi fick reda på att det var Pontus Rasmussons pappa. Ilona Bålström ringde och det var det samtal som gick viralt. Sen vet jag att El Chili försökte ringa några gånger och till slut så var det väl så att många letade upp det här numret och började ringa som fan. Och då fick de helt enkelt stänga ner telefonnumret. Så att, ja, det blev nog lite kaos där under en period kan jag tänka mig. Nu sitter vi och har försökt ringa både Pontus och både hans föräldrar ganska många gånger på ganska många olika nummer utan att komma fram. Vi har också mejlat och skrivit på Instagram till både Pontus och hans mamma utan att få något svar. Men nu har Alice hittat ett nummer som vi tror går till Pontus telefon, eller hur? Mm, precis. Alla andra nummer har ju inte varit anträffbara, men jag testade ringa det här numret som vi fick igår och då var det bara upptaget. Så jag, med viss sannolikhet så är det hans riktiga nummer då. Då ska vi se. Undrar hur de fick det numret då? De fick det inte av mig i alla fall. Så kan jag se. Upptaget. Alltså samma som igår, eller? Exakt. Alltså jag vet inte, jag funderar på, kan det vara så att han klickar oss? Troligtvis. En som faktiskt pratar med Pontus är Ilona Bålström. Hennes son ringer också in till livesändningen på TikTok och Ilona skriver ett Facebook-inlägg om händelsen. Inlägget blir viralt. Men från Pontus Rasmusson kommer ingen reaktion. Då ringer Ilona till ett kundtjänstnummer som finns på hans företags hemsida. Hej, du har kommit till Studio Universe. Hur kan jag hjälpa dig? Den som svarar är Patrik Rasmusson, Pontus pappa. Hej, mitt namn är Ilona Bålström. Jag skulle vilja höra med dig om jag inte... Jag måste bara pausa. Varför man antog att det var någon som jobbade på kundtjänst är för att på deras hemsida så stod det här telefonnumret som ett nummer till Studio Universe kundtjänst. Och jag jobbade då som kundsupport, så jag förväntade mig att det var liksom så här att de hade anlitat någon firma som skulle, jag vet inte varför man tänkte liksom så här, oh, men shit, fan vad stort, har han något skivbolag hit och dit, vad är det här liksom så här, att det ska vara ett nätverk eller någonting, och man tänker sig att det skulle liksom vara ett liksom en kundtjänst där det faktiskt jobbade mer än en person och att det inte var någon som var kopplad till Pontus Rasmusson, men ja, egentligen var det bara Pontus Rasmussons farsas telefonnummer, så har de skrivit det sen, istället för att säga, ja, ring Patrik Rasmusson eller vad han heter, så din kundtjänst. Så jag trodde ju definitivt att det har kommit en random människa när jag ringde första gången. Och det tror jag att Ilona också tänkte när hon kom fram, att hon trodde att hon pratade med en random människa, inte alltså hans pappa. Få kontakt med er via mail. Hur gör jag då? Vi ska kolla på ditt mail och svara. Jag vet inte när du har mailat det igår eller. Jag mailade ett privat mail till Pontus förra veckan och så skickade jag ett mail. Var det i söndags? Precis. Men jag får kolla med Pontus, absolut. Men du jobbar på kundservice? Ja, med Ilona. Och där blir det som att han break character, för där säger han, det är hon Ilona, säger han då. För hon frågar, men du jobbar på kundtjänst. Hon vet inte om att det är hans pappa hon pratar med, och det visste inte jag heller om. Vilket är helt jävla sjukt. Och sen säger han bara, ah, det är hon Ilona. För då har ju de troligtvis koll på att det var hon som gjorde det här Facebook-inlägget som blev viralt. Hej, det är Pontus. Vem är jag pratar med? Hej Pontus, det här är Ilona som ringer. Jaha, tjena. Du som har skrivit på Facebook. Det oh jag God. Som skrivit på Facebook. Ja, det har blivit stort. Ja, jag såg det. Och jag har blivit väldigt ledsen. Jag har fått mycket skit riktat mot mig. Jag har förlorat någon mycket samarbetspartners och sådär. Det har satt mig riktigt i skiten kan man säga. Mm. För att vara helt ärlig. Alltså jag vet att du innerst inne, Pontus, förstår det här. Jag vill inte dig ont personligen. Jag vill... Men varför har du då hängt ut mig och gjort så att jag har fått väldigt ont? För att du tydligt inte har gått ut till dina följare och sagt att det här kostar pengar. Och du har sagt i din telefonsvarare att de ska försöka igen. Fast jag har ju tydligt sagt att det var samtalsperifonär liksom. Jag har inte sett någon video där jag skulle sagt att det var gratis till exempel. Min son sa inte att det var gratis. Han sa att han inte visste att det kostar pengar.
Precis, för det finns ingen video på att han säger att det ska vara gratis. För det första är det så att han har haft livestreams. Det är ingenting som sparas, det är bara han som kan se. Om inte folk screen recordar. Men barn som är ivriga att prata med Pontus Rasmusson kanske inte fokuserar på att nu ska screen recorda den här livestreamen. För det finns inte heller någon video som Pontus Rasmusson borde kunna ha plockat fram. Med tanke på att han får ju liven sparad på sin telefon. Så att han hade ju i så fall kunnat ta fram den del av liven där han säger att det kostar pengar. För som Ilona säger, han sa inte att det var gratis. Han säger bara att du har aldrig sagt att det kostar pengar. Vilket man måste göra när man har ett betalnummer. Man måste säga att ni kan ringa in till mig, men glöm inte att varje samtal kostar 9,95. Även om det inte kommer fram så kommer det kosta 9,95. Och så vidare. Och sen kostar det 9,95 per minut. Per påbörjad minut. Så pratar du en minut och en sekund så får du betala 20 spänn. Och det här säger han ingenstans. Och jag menar, hade jag varit han och haft fått den här kritiken på mig, då hade jag laddat ner min livestream från TikTok, lagt in den på datorn, plockat ut den delen där jag säger klart och tydligt att det kostar pengar varje gång, alla lagt ut den på min YouTube-kanal och bara bam. Fuck alla er. Men han gjorde inte det. För han kunde inte göra det. För det finns inte. Trots att jag sa det i livestreamen. Han hörde inte det. Nej, då kan han ha någon huskelfel eller något. Men du. Det här är också något som jag blev så irriterad på första gången jag reagerade på det. Att han säger att nej, men då har han väl ett hörselfel eller någonting. Alltså, det är ett barn du fucking pratar om här. Han säger, jag sa att det kostar pengar. Och han hörde inte det. För att han har inte sagt det. Det är svårt att höra någonting som inte har sagts. Och så skyller Pontus Rasmusson på att barnet har hörselfel. Hur gammal är du? Det är det som är så jävla sjukt. Men du, jag ska bara fråga henne. Vill du att folk ska döda mig? Absolut inte. För det har det blivit av det du har skrivit. En bit in i samtalet kommer Carina Rasmusson in. Hej, jag heter Carina. Jag är mamma till Pontus. Ja. Jag blir så upprörd när han får ta sån här skit. För han har jobbat så många år att marknadsföra sig själv. Han har fått många fans. Mm. Och nu erbjuder han dem att få prata med honom. För det är jättemånga som ser upp till honom och ser honom som en förebild. Ja, och det vill inte vi att det ska svärtas ner. Men svärta inte ner det då. Det här är ett rätt sätt att tjäna pengar på. Och vända sig till ett forum. Det handlar inte om att tjäna pengar. Jag ser det inte på det sättet. Men snälla. Jag ser det som att han hjälper de här barnen att ha någon att prata med. För det är så många barn som är ensamma. Och inte får kontakt med sina föräldrar. Han är... Och de utnyttjar Pontus Rasmusson och hans familj. Det är precis så det är. Det finns så många barn som inte har några vänner, som inte har bra kontakt med sina föräldrar för att föräldrarna kanske jobbar för mycket, whatever, whatever. Eller har två jobb för att de har så pass dålig inkomst på ett jobb så de måste jobba extra eller vad det nu än kan vara. Och då finns Pontus Rasmusson där och inte ställer upp som en vän, utan han utnyttjar den situationen, tar tillvara på de barnen så att han kan tjäna lite extra pengar på deras föräldrar. Kompis för dem! Men snälla människa, tror du att någon frivilligt skulle betala 10 000 för att få prata med Pontus? Men det handlar ju inte om det. Nej, men vad handlar det om då? Ska barnen... Det handlar om att de måste fråga föräldrarna om de får ringa och prata med Pontus. Men tror du att det är någon förälder som skulle säga att det är okej att du ringer 1000 gånger? Som det är. Men det är ju för att ni inte har koll på era barn. Ganska snabbt eskalerade. Snälla, nu har jag sagt vad jag tycker. Mycket förtal redan, som är väldigt olagligt. Vad sa du, Pontus? Bara som vi pratar med Pontus. Att han är en förebild. Ilona, kan du berätta varför du har bara inlägget trots att det var ett falskt förtal? Jag ser det inte som falska förtal, Pontus. Väldigt, väldigt hotfullt kommentarsfält där han säger att de liksom ska döda mig. När de behöver ha en sån som honom att prata med. Fattar han, Pontus gör en insats för detta stackars barn. Pontus. Det är jag som har sprivat kärlek. Pontus. Jag rekommenderar dig att gå ut i alla dina sociala medier och be barnen om ursäkt. Varför skulle jag be dem om ursäkt när jag gör någonting som är bra för alla? Inte bara barn, utan även min... Där bryts samtalet. Men Pontus lyder faktiskt Ilonas råd.
Han publicerar en video där han kommenterar telefonhistorien till tonen av pianomusik. Det som inte riktigt kommit fram i vissa rykten är att jag för varje gång jag sagt numret berättat samtalstaxan på 9,90. Men till er som ändå ringt in och till er barnfamiljer som känner sig lurade av mig, till er vill jag be om ursäkt från botten av mitt hjärta. Jag vill lägga det som hänt bakom mig och jag vill tillsammans med er blicka framåt. Jag är bara en människa och ibland blir man missförstådd, men jag vill visa att jag verkligen vill fortsätta sprida kärlek, fortsätta jobba med YouTube som jag tycker är så oerhört roligt. Om man då är genuin med sin förlåtvideo så finns det två saker man inte ska göra. Nummer ett, man ska inte ta bort sin förlåtvideo för att folk inte riktigt köper det till 100%, utan man ska stå fast vid sin ursäkt och visa att den är genuin. Han tog bort sin video ganska snabbt. Nummer två, man gör inte om samma misstag igen och 6 månader senare startar ett nytt telefonnummer som kostar pengar att ringa till och fortsätter att mjölka pengar för sina följare på TikTok och YouTube. Det är två saker man absolut inte ska göra och båda de grejerna gjorde han. Därför så är det ingen som tar han på allvar med sin jävla förlåtvideo. Folk till och med mimade den här och gjorde liksom memes av det. Vilket var ganska kul i för sig, men det han också gjorde var att han gick ut och sa att han skulle skänka pengar till barncancerfonden. Han började köra barncancerkortet och så vidare och fy fan, det har varit sån jävla resa med den här jävla Pontus Rasmusson alltså, men ja. Allt finns ju på min YouTube-kanal om man vill se hela den här resan. För det, nu har det gått 2 år sedan det här hände. Det är ganska sjukt alltså. Vad har egentligen Pontus Rasmussons föräldrar för roller i hans verksamhet? Formellt jobbar ingen av dem för hans bolag. Och när vi kontaktar Skatteverket uppger de att föräldrarnas inkomster under 2020 kom från A-kassa och Försäkringskassan. Det här är också jävligt sjukt. Och det här tycker jag är så jävla bra gjort av dem när de gjorde den här dokumentären, att de grävde mycket djupare på ett sätt som jag kände att jag hade absolut inte någon varken ork till eller riktigt så här. Jag gjorde ju allting själv och jag gjorde allting väldigt utstressat, för att när jag gör mina dokumentärer som många tjatar om så vill ju de gärna att det ska komma en gång i veckan typ. Ni får ju tänka att den här dokumentären på en timme eller på 57 minuter och 19 sekunder har tagit dem ungefär 6 månader om inte mer att göra. För de var hemma hos mig fan för flera månader sedan. Och då hade de redan jobbat på den här i flera månader. Så att ja, det tar tid om man ska gräva sig här djupt och ta reda på exakt vad hans föräldrar tjänar, vad han själv tjänar och ja, vad deras inkomst kommer från. Och obviously så jobbar de inte. De jobbar inte hos honom och jobbar inte någon annanstans heller, utan det är liksom sjukpenningen, Försäkringskassan och A-kassan som de lever på. Samtidigt som de gör det här och tjänar sjuka pengar till Pontus Rasmussons företag. Jag menar, de ser inte ut som att de inte kan jobba i hans videos. Så varför jobbar de inte? Och obviously så är de med i allt han gör och han drar in väldigt mycket pengar. Så varför tar de inte bara ut en lön? Formellt jobbar ingen av dem för hans bolag. Och när vi kontaktar Skatteverket uppger de att föräldrarnas inkomster under 2020 kom från A-kassa och Försäkringskassan. De hade inga andra jobb under den här tiden. Samtidigt medverkar föräldrarna i stort sett varje klipp på Pontus kanal. I telefonsamtalet med Ilona agerade, som vi hörde, pappa Patrik, kundtjänst i företaget. Hej, välkommen till Studio Universe. Carina har också egna konton på TikTok och Instagram där hon har användarnamnet Pontus mamma. Nu ska jag gå in och klippa Pontus hår. Carina Rasmusson släpper till och med egen musik. Det handlar ej om pengar, för jag är superrik. Jag kanske är gammal, men jag är framgångsrik. Och Daniel, Pontus skolkamrat, tror att Carina och Patrik Rasmusson har ett stort inflytande även bakom kameran. Nej. Av det jag har mött hans föräldrar så har de varit otroligt överbeskyddande av honom. Liksom det mest stereotypiska ensambarnet man kan tänka sig. Liksom. Någonting jag reagerade på starkt när vi gick, tror jag, 1:an, 2:an var att han inte hade sitt eget bankkort. Utan att han fick typ som en liten handpenning varje morgon. Och det tyckte jag och de andra var lite så här. Jag har ju haft bankkort i 5 år nu. Alla andra har det också.
Det kändes, det var en lite så här konstig grej. Ja, fy fan vad sjukt alltså. Det är så här, det är så mycket som talar för att hans föräldrar inte riktigt är normala, skulle jag vilja säga. Och det är jävligt spännande att de tar reda på mer om hans föräldrar. För det är någonting som verkligen har, jag vet att jag har läkat lite på. Och många andra också. Att vi har inte riktigt grävt så djupt i vad hans föräldrar egentligen har för roll. Många har haft så här teorier. Och liksom så här tänkt att ja, men jag tror att det är så här. Men det är ingen som riktigt tar reda på fakta. Men det känns som att de gör det. Och det är jävligt spännande. Och jag tänker att vi kommer stanna där och fortsätta att lyssna härifrån i nästa video. För nu kan jag säga att det är nu det blir riktigt saftigt. Missa inte nästa video. Då spanar vi in där. Och är det så att ni vill lyssna på hela avsnittet helt ostört, så klicka på länken i beskrivningen så kan ni höra på avsnittet där. Så ses vi och hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace.